Nu tror jag fan en stjärna kom in genom... Va? Är det Idol 2017 som kommer in här? Jag hoppas det. Yeah. Kör! Yes. I'm beautiful in my way, 'cause God makes no mistakes. I'm on the right track, and baby, I was born this way. Baby, I was born this way. Vilken performer! High five, Adam! Okay. Och efter Adam så rullade det bara på. Är det? Ja, du faktiskt ska till Stockholm. Oj. Ja, till Stockholm ska de allihopa. So whips of the neighbors in a place of fears and tears, a place to lose your fears, your reckless behavior. Klart att du ska. Ja, det är helt fantastiskt. Stockholm, Slutedition. Här kommer jag. Yeah! Det här kommer bli så jävla fel!